Moonrise Kingdom är gjord av Wes Anderson. Och han har ett väldigt speciellt filmspråk i sina filmer. Han jobbar med scenografi, kameravinklar och klippning på ett sätt som ger hans filmer en unik stil. Och det är väldigt lätt att se att den här filmen är gjord av Wes Anderson. Kan ni beskriva hans filmstil? Och kan ni försöka sätta ord på vad är det som gör att hans filmer skiljer sig från andra filmer? Moonrise Kingdom handlar om utanförskap, identitet och den första stora kärleken. I filmen så skapar huvudpersonerna Sam och Susie sin egna värld, långt ifrån vuxenvärldens regler och krav. Hur beskriver Wes Anderson deras kärlek i filmen? Och kan ni känna igen er? En utmaning nu då till er. Det är att välja ut en scen ur Moonrise Kingdom, titta på den klipp för klipp och försök sedan återskapa den precis som Wes Anderson skulle gjort med just bildutsnitt och bildvinklar. För att komma igång med det här lite snabbare så kan du gå in på Filmrikets hemsida, gå in på Filmskolan och kolla på filmen som heter Bildutsnitt och bildvinklar. Lycka till!